20. Hallå och välkomna ska ni vara till Swedish Ghost Stories. Vi är tillbaka i Philips hemsökta hus. Vi ska köra en lek som har varit requestad ganska länge på den här kanalen. Anledningen till att vi inte har gjort den är för att den är ganska enkel att göra och vi tror inte att det funkar. Men om den funkar någonstans så kanske det är hemma hos Philip. Det är alltså Charlie Challenge. Okej, så det här är spelplanen. Jag kommer skriva ja och nej och nej. Så vi kommer balansera pennor så här. Och sen ställer vi frågor och då ska den alltså flytta på sig. Så vi ska prova om det fungerar. Och jag har köpt en app rent av som jag har sett att andra har använt sig av. Basically så känner den här av om det blir några så här, onormalheter i, för en mobil tar ju åt sig strålning. Det finns strålning överallt. Och den här appen gör så att om det blir en störning på ett onormalt ställe så märker den ut det. Så vi börjar med att försöka balansera det här då, Filip. Vi ska fråga om Charlie, är du här? Jag har sett mycket på Ghost Adventures och tydligen så är ett... eftersom spöken är gjorda av så mycket energi. Minns du när vi var vithatta vad som hände då? Är det något fel med din kamera? På allvar? Ja. Alltså. Både din och min kamera stängdes ner. Det är sant. Och då skrattar man ju som bara åt det. Men i många avsnitt så är det vad spöken gör. De drainar batterier. Nu kör vi. Charlie, vill du leka? En grön prick. Som flyttar på sig. Den flyttar på sig 3 gånger. Oh damn, den är bakom oss. Ja. 4 gånger! Den är röd. Den är röd, den blinkar röd. Den blinkade rött. Oh my god. Nu försvann den. Oh my god. Okej, okay, som sagt, det här kan bara vara en app som skräms med oss. Det var fan lite creepy faktiskt. Där är en grön, det är ditåt. Det där var faktiskt väldigt creepy. För det där är just liksom bakom våra ryggar också. Ja, oh, det finns ingen el bakom oss där heller. Nej. Okej, okay, jag frågar igen. Charlie, vill du komma ut och leka? Charlie, är du här? Så jag skulle bli väldigt förvånad om den flyttade sig. Charlie, do you wanna play? En blå, okej, okay, det är det minsta. Och den känner av den kameran. Men den där första röda. Den där var creepy. Den måste jag erkänna att det var fett creepy. Gul. Nu är den gul. Nu är den där snett där borta. Där du ligger och sover. Och den flyttar sig fram. Den är gul. Som sagt, den här appen skrämmer oss högst troligt. Ah! Bara att den flyttar sig närmare. Om ett steg närmare. Det här är ju jättecreepy. Det här är jättespännande. Det är nu man ska fråga. Ande, är du här? Är du här? Charlie. Jag är på riktigt ganska rädd. Jag är typ ganska livrädd just nu. Nu blir det en grön. Nu är en grön. Ah, det är lugnt. Filip, det är lugnt. Det där var jättecreepy. Kommentera om ni vill att vi använder den här appen mer. Den är ju mer av en kul grej som skrämmer upp oss lite mer extra. Vi har även beställt en sån här riktig EVP-mätare som ska, man ska kunna liksom känna av elektromagnetiska pulser. Det här är den ultimata frågan. Om det inte händer någonting nu med pennorna, framförallt med pennorna, eller med radarn. För det är lite spooky om jag ställer den här frågan och då kommer fram en röd skitgrej. Mm. Jag kommer ställa den här frågan och får vi inget svar, då kan vi faktiskt debanka att Charlie Challenge faktiskt funkar. Och alla andra som har gjort den, de fejkar skiten. Man kan ju dock diskutera om vi gör det här i rätt miljö, om man ska göra det här i ett... ensamt hus utan el och... Men det ska inte spela någon roll. Folk har gjort det här i... Det har ju funnits andar i det här huset. Det har funnits någonting i det här huset. Nu var det någonting där. Nu var det någonting rakt där. Okej, sista frågan. Om du finns och vill typ ha hjälp med någonting... Svara ja eller nej. Vill du ha hjälp med någonting? Vi kan försöka hjälpa dig så... Ja eller nej. Va? Var den röd? Den är röd. Och en blå bakom oss. Oh, den är röd! Oh, den är där! Är den röd igen?
Det här är så creepy. Den är röd nu, jag vet inte om ni ser det, men den är röd, den är röd, den är röd. Jag tror inte man kan se färgerna så bra i kameran, men den var röd. Den där var röd. Ska vi tolka det som någonting? Nej. Den där kom efter. Tiden hann rinna ut, eventuell ande, tyvärr, men du finns inte. Det, appen ljuger. Det där är någonting annat. Det där är någonting annat. En gul. En gul är också jobbigt. Ja, men det finns ingen Charlie Charlie i alla fall, kan jag konstatera. Men som sagt, röd, det är weird. För att röd har inte ens slagit ut i kontoret där jag jobbar. Och där är det jävla batteriladdningar som fan. Tack för att ni har kollat. Så ses vi igen i nästa episod. Vi ses på andra sidan. Vi ses aldrig.